Lars Monerti, vi har sökt sig till Visa Forest och vi ska nog gå in här och be Martin Granholm presentera företaget. Kan du, verkställande direktör Martin Granholm, i korthet presentera Visa Forest, när företaget grundades och vad ni producerar? Som företag så är ju Visa Forest ett väldigt ungt företag. Vi har ju ett och ett halvt år på nacken. Vi blev i samband med 10 koncernens bolagisering så startade vi vår verksamhet år 1990. Som verksamhet i Jakobstad har ju cellulosa- och papperstillverkning funnits en lång tid. Då i tiderna så var det ju när bolaget Schumann grundades så det har ju anor ända fram bak ska vi säga till år 1883. Den verksamhet som vi då bedriver idag så den kanske man kan då mera härleda till tiderna mitten på 30-talet när sulfitcellulosa tillverkning man började med sulfitcellulosa tillverkning här i Jakobstad på den här som då jag tror att många ännu kommer ihåg som sulfitfabriken. Då hette ju bolaget Jakobstad cellulosa. Sen här i slutet av 50-talet, början av 60-talet så umgicks man ju då med konkreta planer på att börja med sulfatcellulosa tillverkning och den verksamheten så började man ju då med 1962. Och sen dess har det här då utvecklats till ett så kallat skogsindustrikombinat med framförallt är det här en väldigt stor cellulosafabrik, en av Finlands största. Vi har ett pappersbruk som består av en pappersmaskin. Och 1964, om jag kommer rätt ihåg, så inleddes också säcktillverkning i Jakobstad, alltså papperssäckar. Och det har då utvecklats idag till en verksamhet som vi då bedriver tillsammans med Enso Gutsa, ett bolag som blev väldigt ungt. Det är från några månader gammalt, det inledde sin verksamhet 2 maj för att vara exakt. Sen har ju då här under årens lopp hela tiden funnits en såg som vi är stolta över, som vi själv tycker har utvecklat en såg som då har klarat sig bra i konkurrensen på en så hård marknad som sågindustrin idag är med fina produkter. Så att idag består Visa Forest i Jakobstad fysiskt på det fabriksområdet finns då cellulosa, papper, sågade varor och förpackningsmaterial. Det här är nu ett litet nötskal, den verksamhet som vi bedriver idag. Ja. Hur mycket virke förbrukar ni och varifrån tar ni det där virke? Hur mycket kommer från Larsmo? Hur stor andel kommer från Larsmo, den siffran har jag faktiskt inte så att säga på mig i huvudet. Men om vi tar de stora drag så det här så har vi en virkesförbrukning som ligger runt 2,5 miljoner fast kubikmeter per år. Och det här vårt virkesområde så sträcker sig i storleksordningen en halv cirkel med ungefär en 200 kilometer radie. Och jag skulle tro att inom den här radien så köper vi proportionellt det som står till bud. Här finns ju på det här virkesanskaffningsområdet, det är ju framförallt kanske Metsälit och vi då Österbottens Trä som så att säga huserar och det här varierar kanske kommunvis lite men att vi är förstås väldigt måna om att kunna använda det här virke från de här regionerna och en stor virkesförbrukare är det här ju och virkesförbrukningen har ju förstås följt det mönster som produktionstakten har ökat här om vi från att ha varit då en sulfitfabrik i tiden på jag tror kanske storleksordningen mindre än 50 000 ton per år så är vi uppe idag i ett stort kombinat som har en totalkapacitet på över 500 000 ton så att utvecklingen har ju verkligen varit snabb. Idag så tror vi att ungefär en fabrik av den här storleksordningen försvarar sin plats virkesanskaffningsmässigt på det här stället och vi kan kanske på sikt öka tillverkningen av barrcellulosa något men då är fabriken och skogen så som vi ser det när förstås när virkesaffärerna löper
som vi tycker normalt är i balans. Ni importerar också till exempel från Sydamerika eukalyptus. Lönar det sig? Det lönar sig faktiskt, men där finns också en annan bakgrund. Det är att eukalyptusfiber som sådan så påminner ju om björkens fiber. Det är en kort, snabbvuxen, styv fiber som gör också att i det här moderna kopieringspappret så får vissa egenskaper som gör att finpapperstillverkan eller kopieringspapperstillverkan som han vill sätta i, eller vi har många sådana kunder som vill sätta i eukalyptus tillsammans med skandinavisk björk och förstås också lite barrmassa. Så det finns nog också en sån här rent produktteknisk orsak varför vi då vill vara med på den här marknaden. Kymmene Oys egna dotterbolag, ta till exempel Nordland Papir i Tyskland som är vår största kund, så skulle vi inte tillverka den här massan, skulle vi köpa den av någon annan. Det är inte ett surrogat för björk som kanske någon tyckte i början, utan det här är en aktiv del i en sån här modern fibermix för moderna papper. Och vi har väl gjort den bedömningen att vi, för att nu veta vad det här är också som ett eventuellt hot för framtiden, så är det bra att vara med i den här marknaden. Man vet var virkespriserna går, man vet hur produktkvaliteterna ska vara. Det är nog bra att göra så här, annars fall skulle man ju få bara läsa rapporter och tidningar och det skulle kanske kännas lite för farligt. Hur stor är annars produktionen av massa och papper? No, vi brukar säga att vi har en årskapacitet på 540 000 ton. Det betyder att genom våra kokerier så går det per år en så kallad nominell kapacitet. Nu har vi perioder då vi kör hårdare och perioder då vi kör saktare, så att kapacitet finns. Men den här så kallad officiella nominella kapaciteten är 540 000 ton. Och av det här så försöker vi göra då ungefär 130 000 ton papper. Och det går i stort sett åt ett ton cellulosa när man producerar ett ton papper. Det är nog en liten koefficient, men det med den här noggrannheten. Så det betyder då att det blir ju över då drygt 400 000 ton cellulosa som vi då säljer i balar. Kanske för säkerhet skulle ju en ganska enkel skillnad på cellulosa och papper. Att cellulosan är ju den naturliga fibern som vi bara har löst upp, så att säga, limmelignine mellan fibern som står och växer i form av ett träd i skogen. Och en cellulosabal, det är den här rena fibern. Medan pappret då, där har man då malat, man har satt till lite lim för att bilda ett ark. Så det är den, så att säga, märkvärdigare än så är det ju. Så där i grund och botten inte. Hur stor är annars årsomsättningen i marken? Det här varierar förstås med de här konjunkturerna, men vad ska vi nu säga att om vi tar de här verksamheten här i Jakobstad, så med en normal konjunktur så ska vi ligga runt 2 miljarder. Ja. Är Vissa Forest ett stabilt företag? Är det ekonomi? Är den i skick? Har ni stora lån som tynger nu när räntorna har varit så höga? Vi är ju nog förstås in i en väldigt, väldigt besvärlig konjunktursits nu. Och det där. Vi gick ju in i det här som bolag efter en period av några goda år, och vårt första år 1990 var ju inte heller alls det där katastrofalt på det sättet, att början av året var ännu en hade vi en bra marknad, ett bra marknadsläge. Men sen framförallt mot slutet av andra hälften av år 1990 och nu det här året, så är ju nog faktiskt kärva, och det har nog gjort att det har satt våra pannor i väldigt djupa väck. Vi har ett där. Vi fick så att säga en väldigt bra start, och vi är nog fortfarande ett väldigt bra bolag och ett starkt bolag, men vi är nog i samma båt tyvärr som alla andra skogsbolag i Finland, att man tål nog en tid ännu, men att fortsätta de här konjunkturerna, ska vi låta säga hela nästa år ännu, så då får nog vi, men alla andra får också enorma bekymmer. Men det här är ju nu frågor som finns på de så kallade stora beslutsfattarnas bord. Och det är det här nu för att lösa bland annat finsk skogsindustrins stora dilemma som det här många omtalade samhällsavtalet nu. Åtminstone idag debatteras. Så att inte vi har en modern fabrik, vi har det mesta är moderniserat. Vi håller på med våra luftvårdsinvesteringar för att få den här biten nu som vi då
Man konstaterar så att säga självmant nu gått in för att sätta i skick utan så kallat tvång från myndigheter. Och det här, så vi tycker att vi är tekniskt bra rustade, men det där kommer inte ifrån att med vår kostnadsnivå i Finland, och det gäller oss också, inte vi på det sättet något enormt positivt avvikande vidunder här, att vi skulle vara fantastiskt mycket bättre än andra. Vi tycker förstås själva att vi är väldigt duktiga, att vi är duktiga och vi kan det här, och vi har en fantastisk personal, vi har en hög arbetsmoral här. Och det här allt men lider förstås av den här finska nivån som helhet, och där är det här, menar det behöver inte här upprepas, allt från virke till arbetskraftskostnad och så vidare. Så att de frågorna bekymrar oss nog. Annars på vilket sätt hittar ni köpare till den här produkten? Det är svårt att sälja nu. När det gäller, om vi tar cellulosan först, så nu är ju då mer än 2/3 av den här, av den cellulosa vi producerar här i Jakobstad, går ju till så att säga 10 OIs egna dotterbolag. Egna pappersbruk ute i Europa, och det här har ju varit i det här marknadsläget en enorm lycka för oss här i Jakobstad, som hade gjort att vi som idag kan köra mer eller mindre fullt. Vilket inte skulle ha varit fallet om vi skulle ha varit kvar som gamla showman och varit i en marknadsmassafabrik och fått slåss om de här kunderna. För det är klart att vi kan kvalitetsmässigt och också mängdmässigt nu styra de här våra dotterbolag ute i Europa. Och de vill faktiskt ha vår kvalitet, så att vi behöver inte tvinga dem att köpa Jakobstadsmassa. De gör det nog självmant, men vi får sälja till ett marknadspris. Så den biten är klar. Resten av den här cellulosapaketet så går det via Finsel, alltså en försäljningsförening, där man då har traditionella kunder, för att fast det här också är en sån här klassas kanske i världsmarknaden som någon form av en råvara, så nu vänjer sig kunden vid Jakobstad-kvalitet, och helst köper han år ut och år in, liksom månader ut och månader in sin råvara av oss. Så att på det sättet. Sen när vi går till papperssidan, så där har vi ju från början av det här året en liten ny sits, där vi då hade det där. Vi var också medlemmar av Finnpapp, en motsvarande försäljningsförening, men där, den gick vi ur då, nu säljer vi själv då. Och det har gjort att vi hade byggt upp egna försäljningskontor, anställt eget folk ute på framförallt den europeiska marknaden. Och där är det nog faktiskt i dagens läge, där är man mera in på lite specialiteter, och där gäller det att söka fram någon sockerpåstillverkare som då, och så går dit och säger att jag har en väldigt bra kvalitet som är väldigt fin just för ditt ändamål, som är bra att trycka på och så vidare och så vidare. Så att nu är det kanske man får använda här, så nu är det tråkande det här. Ingenting säljer sig själv, det finns inte sådana produkter i dagens värde. Sågvarorna är precis samma sak. Där gäller det att hitta de rätta typerna av kunder som man har valt ut som sin målgrupp. Mm. För att i sågvaror igen så kan man inte syssla med allt. Man måste välja. Och det har vi gjort. Och det har vi kanske nu. Det har också gått hittills bra. Att vi har kunnat knyta kunder, men samma sak som då i kostnadsmässigt, så har vi definitivt problem. Sen när det gäller de här förpackningsprodukterna som då gäller sådana industriemballage, det vill säga man gör sådana omslag som tål fukt, som man då rullar, paketerar in pappersrullar i det här största. De här kan ju vara intressant att veta att de här förpackningarna kring de här som vi kallar då risomslag, det betyder de här A4 papperspaketen som man har vid sin kopieringsmaskin. Så vi är faktiskt en av Europas största tillverkare av det här omslaget, som då är ett tunt, ofta blekt papper, plastbelagt och tryckt. Mm. Allt det här kan vi göra. Vi tillverkar papper, vi plastbelägger och vi trycker. Och det här är också, det här har vi då länge sålt via egna kanaler, så att vi har då en organisation ute på marknaden som jobbar hårt. Mm. Vad har ni för framtidsplaner inom produktionen? Till exempel? Mängd, kvalitet, nya produkter. Men inom produktionen så har vi sagt, när vi nu till exempel när vi har ansökt om ett nytt där utsläppstillstånd för det här för vattnen inom det system man gör med vattenmyndigheterna, så har vi sagt att vi
kan tänka oss att, som jag sa den tidigare, att det finns råvara på det här området för att höja barrmassaproduktionen något, men inte mycket. Och då är med en liten import som då vi anser att det är strukturell som man kommer att syssla med också i framtiden, som kanske rör sig om någonting mellan 5-10% av ens virkesbehov. Så då är det här en fabrik som kan gå upp ännu lite, låt säga till 600 000 ton, men där är det då. Och det där och sen förstås, nu som en bit i en stor koncern, Kymmen är ju ett väldigt stort bolag, så det där, så våra framtidsplaner är Kymmen års framtidsplaner. Vi tror ju att en stor grund kommer nog här alltid att vara en effektiv cellulosatillverkning. Vi kommer säkert att vi har att också produktmässigt utveckla vår såg. Och sen återstår den här stora frågan som folk ställer då, att när kommer det mera papperstillverkning i Jakobstad? Det här är en fråga som vi inte vet. Det här är marknaderna i papperskonsumtionen i olika branscher växer, i andra går det ner. Vi kommer att fortsättningsvis utveckla vår pappersmaskin, den vi har idag. Den är ju ändå byggd på i början på 60-talet. Den kommer säkert att få på sig en del renoveringar här de närmaste åren. Där har vi ju gått in på mera och mera blekta papper istället för de här oblekta säckpappren som då är en krympande marknad. Säcken som förpackning är inte mera en sån här stor tillväxtprodukt, och det gör också att råvaran för säcken som de här säckpappren är, så är på minskning. Och nu ännu med det här problemet med den här ryska handeln, så har ju inte gjort situationen lättare. Vi har varit framgångsrika med att miljödebatten till trots öka vår produktion av blekta förpackningspapper. Efterfrågan på dem i Europa växer. Och mera blekt, mera tryckt. Och jag tror att man ska inte blanda på den här förpackningsdiskussionen, låt säga det som då jag har hemma i köket som vi febrilt försöker riva upp kexpaketen. Det är liksom en förpackningsdebatt för sig. Medan industriella produkter packas nog mera och mera. Och det trycks mera och mera, och det liksom den biten kanske blir lite mera, kan man kalla det, konsumentorienterad. Men jag tror att i den här sofistikerade förpackningsvärlden där man har lager på lager på lager, där kanske man kommer att se en sån här. Så här ser trenderna ut för oss nu, och jag tror att cellulosa förpackningspapper, industriella förpackningar, hög specialiserade sågvaror. Det är så här kommer vissa förresten att det här är den nyckeln som vi kommer att göra framtiden på. Ja, vem är värsta konkurrent? Oj, om vi tar cellulosan först, så eftersom vi då exporterar så gott som alltid, och vår huvudmarknad är Europa. Så där i dagens läge så är den ilskaste och värsta konkurrenterna kommer från Kanada. När det gäller papper så är det nog europeiska konkurrenter för våra förpackningspapper, och där är det nog kanske framförallt då, kan vi säga att idag det finns många papper motsvarande, eller flera motsvarande pappersbruk i Sverige, några finns i Österrike, något i Frankrike, men jag skulle kanske säga att där kanske vi nu närmast slåss med svenskarna. När det gäller de här förpackningsprodukterna så där är vi nu faktiskt en av den nya Visapak Oy AB då, som vi då äger 65% av, och en så gott så 35, som då är då väldigt stort på de här industriemballagen. Där är vi faktiskt en av Europas tre största, så det här är ett väldigt stort förpackningsföretag. Där är våra konkurrenter är då Yhtynet, United Paper Mills som man kallar det mera i det där, som har verksamhet i Valkeakoski. Och de har då också ett antal fabriker ute i Europa, och sen finns det någon svensk. Det är de här, kanske vi är de här tre stora som då liksom stångas mest. Vi har ju också landstig i den här branschen då på tyska marknaden, så vi har Visaforest, har ett eget, det är då ett 100% Visaforest dotterbolag, Arnon Mertens i Jülichen bit från Düsseldorf. Så att vi har försökt breda ut oss också för att göra livet lite surt för våra konkurrenter. Produktionen slukar mängder av energi, hur har ni ordnat med energiförsörjning? Det stämmer. Det här är ju en enormt energiintensiv bransch. Nu genom att vi hade en sån här cellulosa, om jag får kalla det en jättefabrik här, så enbart en ren och kär cellulosafabrik, så är en nettoenergiproducent.
genom att man då huvudråvaran är ju det som vi löser upp, det här limmet som vi ligninet som det heter, det är ju den här så kallade svartluten som vi bränner i våra sodapannor. Det är huvudbränsle. Mm. Sen har vi då byggt på oss här i början på 80-talet en barkpanna som fungerar väldigt bra, så vi bränner då barken. Mm. Och det där, sen har vi som reservbränsle har vi då det där, har vi kol, och sen har vi som sista reservbränsle olja. Och i dagens läge så det där, när det gäller då den här värmeenergin, så räcker det till stort sett till det som då vi får från den här så kallade svartluten och den här upplösta delen av veden som vi då köper. Och sen det här, den här barken, vintertid när ångförbrukningen blir lite större, ska värmas lite mer, så bränner vi lite kol. Och så har vi då tidvis som stödbränsle med väldigt små mängder olja. Vi är så gott som oljeoberoende idag. Och sen då, när man då, eftersom papperstillverkningen, så den slukar då el. Man måste mala den här fibern för att få den att fästa med varann. Och i de här processen bland annat, och sen för att dra runt maskinerna, så där är vi då, så vi är en liten nettoinköpare av el. Men det är också, i och för sig, civilt mått är det ju stora mängder, men relativt när det gäller allt vad som går runt här, vi har ju ändå tre egna turbiner. Så det där, så är vi, finns tider på åren när vi förbrukar mycket ånga, då har vi mycket att släppa genom turbin, då är vi så gott som självförsörjande på el, men då det här tiderna när ångförbrukningen är lite lägre, så då köper vi en liten mängd el. Ja. Men under, det finns ju tillfällen när vi har en processstörning, då kan vi vara långt på den sidan att vi behöver minsann det här våra avtal med, i det här fallet Pohjolan Voima som är vår elleverantör. Ja. För att hålla igång maskineriet fordras också ett visst underhåll. Svarar ni själva för underhållet och reparationerna? Vi svarar nog själva för det här, för en man kan säga för underhållet så gott som helt och hållet. Det finns vissa specialjobb i fabriken. Vi har hissservice, vi har kran, sådana service, vi har några sådana kylmaskiner och fläktar som man har då köpt utifrån. Men det där, sen använder vi ju väldigt mycket, så att säga, i projekt då, stora och små. Så att vi har ju princippersonal för att hålla igång fabriken, men då vi jobbar och bygger nytt och sånt, så då tar vi ju in då. Eller köper helt enkelt större bitar. Och i mån av möjligheter då placerar förstås eget folk i, men det här är nog principen. Det är klart att det finns ett stor verksamhet, finns det exempel i randområdena på både, men att i stort sett så här. Vattnet. Ni använder ganska stora mängder sötvatten. Kan du ge några siffror och varifrån tas vatten? Ja, sötvatten så använder vi ju i storleksordningen idag 3 kubikmeter per sekund. Och det kommer från Larsmosjön. Ja. Och det här är ju, har sin upprinnelse i det som det blev gjort här i, när sulfatcellulosfabriken det där startade så. Och det här har att göra med det att också processvattnet i en sulfatcellulosfabrik måste vara sött. Och det där, och till de diskussioner som pågår i bygden, så det där, vår förutsättning för vår verksamhet är tillgång på sötvatten. Och det där, och för det enda målet så invallades ju då den idag mångomtalade Larsmosjön. Och det där, och vår vattenförbrukning den var säkert i början av fabrikens verksamhet större, men samtidigt som vi då har höjt produktion så här enormt, så att per ton producerad massa så använder vi vatten i någon helt annan proportion än i början, tack vare att tekniker har utvecklats. Men samtidigt har vi höjt vår produktion så att vi behöver faktiskt de här 3 kubikmeterna per sekund vatten idag. Och ser ni på det här att det finns krafter som arbetar för att få bort de här vallarna runt Larsmosjön? Genom för vår del så när det gäller Larsmosjön, så som jag sa, liksom att den här fabrikens verksamhetsförutsättning är tillgång på sött vatten. Kvalitetsmässigt så är vi inte alls heller obekymrade över vattenkvaliteten. För nu ser vi ju hur vattenkvaliteten i Larsmosjön, jag menar det är sånt ytvatten som är rätt så mörkt. Och till exempel när vi tillverkar blekt cellulosa, så vi måste helt enkelt rena det vattnet till en sån här nästan dricksvattens
renhet för att det måste vara kristallklart, för annars så får vi inte en vit produkt. Eller en blek produkt ska vi säga, som är så vit som våra kunder ska ha den. Så att det där att vi har säkert samma målsättning som alla andra, att få ett så bra vatten som möjligt. Men i vårt fall så ska vi säga, ur de synpunkter, om de är riktiga, så tyvärr måste det vara sött. Vissa Forest är ju en stor arbetsgivare i Neiden. Hur många anställda har han ju? Totalt sett, om vi säger nu Neiden, om du med Neiden menar Jakobstad, Pedersöre, Larsmo kanske, så finns ju då, om vi börjar med 10 OS-aktiviteter, så finns ju här då det här rena, så att säga, och renodlade Vissa Forest Oy AB. Som de, om vi tar den biten av Visapak som jobbar här, så rör det sig om storleksordningen 1600 personer. Nu fick vi ju då med Vissa Forest en liten koncern idag, eftersom vi också har en fabrik i Karvola i södra Finland. Så det kom ju en drygt 100 personer till där då. Men att om vi tar då Österbottens Trä, som ju är vårt virkesanskaffningsbolag, så är ju ett stort företag. De har ändå storleksordningen över 600 anställda, som då förstås är spridda på den här 200 km radien. Och dessutom har vi då en autoripedersörer som idag har 330 storleksordningsanställda. Så att nu, hur vi än räknar, så ligger det på någonting som blir i nejden över 2000 direkt. Mm. Och det gör ju liksom att vi förstås försöker jobba ansvarsmed. Vi känner ansvaret för verksamheten och det där, och vet att vi alltid trots nog ändå utgör en ryggrad för näringslivet här. Med den infrastruktur som vi då påstår att vi förorsakar här. Någon stor omsättning på personalen och hur är det med sjukfrånvarorna? Vi har en väldigt låg omsättning på personalen och det här är vi ju enormt nöjda över. Och det där. Och som jag sa, att vi har moralen här är enormt hög och det här är säkert en konkurrensfördel som vi har inbyggt i systemet, som det där vi då kan så att säga klara oss väl gentemot andra. Vi har en omsättning som jag tror idag kan röra sig, den är inte mycket, om den är 1% så är det bra. Mm. Per år, som förstås är det goda, är det att vi har erfaret folk som kan sina jobb här. Mm. Det är klart det att när det gäller då att nyanställa, så medför ju en låg omsättning, så medför att man nyanställer per år lite färre folk, eftersom vi ju då inte ökar numerärt så att säga antalet anställda. Sen har vi också en väldigt låg sjukfrånvaro. Jag skulle tro att vi rör oss i trakten av 4%, som ju är nog väldigt lågt för en sån här bransch. Och där är vi ju galant så att säga leder i godhet över till exempel våra svenska konkurrenter. Så det här är två siffror som tyder på att vi har gott folk, och det tyder ju kanske också på det att folk trivs här. På vilket sätt försöker ni få personalen att trivas här? Nu, vi har faktiskt jobbat på det här nu på sista tiden. Vi har nu då en av de här, våra sista i bruktagna investeringarna, så är det vår företagshälsovårdstation. Det är inte mera, förut kallade man det läkarstation, som då förde tankarna till sjukdomar eller ändå. Men nu försöker vi faktiskt ta hand om folk. Och där finns ju också en väldigt modern sån här konditionssal som står till de anställdas förfogande också kvällstid. Där är det en sak sen förstås, via tillsammans med personal, så gör vi ju de här besluten om hur vi då jobbar med de föreningar som finns här. Här finns ju aktiva idrottsmän, finns en jaktförening här nu, finns ju, så att det finns många vi har vårt eget Suomaja uppe i Äkäslompolo, vi har Sonamo, vi har Valhalla, så att tror jag att vi den där. Svårt att bedöma där att har man gjort tillräckligt. Jag tror att det finns alltid idéer och behov på mera. Men jag tror väl att själv är jag nöjd över den här satsningen som vi gjorde på den här företagshälsovården. Mm. Där vi nu har fått faktiskt ordentliga utrymmen för också för fysioterapi. Fått flytta ihop, det har varit utspritt här tidigare. Och det är sånt som jag tror att folk idag med mer och mer stillasittande jobb faktiskt behöver, och hoppas ju också att det då används. Mm. Jag ska ta nu lite frågor om miljövården och då angående vattnet. Ni byggde ju det här havsvattensreningsverket. Har det fungerat bra? Och hur bra renas vattnet i jämförelse med utsläppsvillkoren och med jämförelse med andra industrier? Ja, förlåt. Vi har väl den där. Vi har en gräns på så kallat. Vi har två gränser när det gäller vattenutsläpp idag. Två siffror som gäller. Det ena är det här så kallade biologiskt syreförbrukande material som nu
Jag kommer ihåg rätt, 8 ton per dygn, och vi har en gräns på fast substans som är samma storleksordning, kanske lite lägre till och med. Vi är så långt under de här gränserna så jag har till och med glömt de här exakta siffrorna. Men de här ligger då på en sån här knapp 10 tons nivå, och vi ligger då i båda mellan 1 och 2. Så vi har då mellan 5 och 10 dubbelt underskridit de här gränserna. Så här har det fungerat från första början. Och vi har haft väldigt få, så tack och lov, driftstörningar i det här systemet. Det har faktiskt fungerat över all förväntan, det här systemet. Det ska ju konstateras att det här systemet tar ju inte bort färg, som ju är ett problem i skogsindustrins avloppsvatten över hela världen. Och det här är ett problem som vetenskapen jobbar med, men någon sådan praktisk lösning har tyvärr inte på det här problemet. Och det här är ju en sån här teknisk lösning som jag ju hoppas innerligt att man borde komma åt förr eller senare, att hur åtgärda färgen. Ett sätt är att jobba in i processen och försöka få de här vattnen att gå runt. Och det här, vi har ju ett syrgassteg, och med syrgassblekning så då får man lite mer av den här färgen. Det är det här samma svarta material som vi bränner i våra sodapannor. Det är upplöst lignin, kommer inte ifrån det. Och det som ger den här färgen. Och det där, och det rätta skulle vara att få mera och mera liksom av den här färgen in i energiformen tillbaka in i fabriken. Det är det vettiga, och det får man då med syrgasblekning. Och det har vi på ena linjen och hoppas att vi kan ha det på andra linjen när resurserna på något sätt medger det. Men samtidigt hoppas man att det ska komma liksom någon sån här teknisk metod som gör att man ska kunna åtgärda det här. Fast också de här vattnena är kemiskt rena, enligt alla villkor mått mätt. Så det där, så inte vi är ju stolta på något sätt över att vi har ett så här färgat avloppsvatten. Men ska till samma sak också höras att om jag är rätt informerad så kring utsläppen här i nejden så står vi för hälften av färgutsläppen, medan då vi vet den här färgen på Lasmosjöns vatten som ju inte, som vi tidigare sa vackert, så jag menar hälften kommer därifrån. Så på det sättet är vi många i samma båt som jobbar med det här problemet. Men att det där, vi ska hoppas att världen inte färdig på den här punkten, att vi kan se en praktisk lösning på det här. Vattnet renas biologiskt, det finns några sådana små mikroorganismer som äter upp smutsen ur vattnet. Vad händer om de här mikroorganismerna dör? Måste fabriken stanna då? Om det skulle hända det att de skulle liksom av någon orsak dö, så då måste ju odlas en ny stam, och det där tar en tid säkert, och i det fallet så skulle nog våra utsläpp stiga betydligt. Jag menar, vi skulle vara någonstans säkert i trakten där vi närmar sig var vi var före vi byggde det här systemet. Nu har vi fortfarande en mekanisk rening, men då skulle man vara utan den här biologiska reningen. Och det där, så att vi har då byggt på oss nu så mycket som en kontrollsystem, så att vi har då framförallt en stor del som att vi har legat så här konstant så här lågt i de här utsläppen, så har det att göra med att vi har en katastrofbassäng dit vi kan leda vattnet om någonting händer, och så kan vi pumpa in det vattnet sen tillbaka till reningen. Så den här, för de här så kallade tillfälliga utsläppen, så det här har fungerat bra. Och det här var sånt som man lärde sig under 70-talet och började bygga på 80-talet, att de här tillfälliga utsläppen också har störningar, har en viss betydelse, och det gäller också att behärska den. Och det har gått hittills, och jag måste inte säga någon orsak för varför det inte går i framtiden heller. Men så att det där, och mycket är det att få en sån här miljömedvetenhet hos personal, så att de ser när det håller på att hända någonting, att man är alert och man liksom grejer till det då. Ja. Luften då, under senare år så har luftföroreningarna ökat. Vad beror det på? Men det beror helt enkelt på att vi har då höjt produktionen, så att det där, och det där, det ska, och det har vi ju inte, vi har ju gjort alla vår så kallade luftvårdsanmälan då när den var så att säga på buden att då skulle den göras. Och det här är ju då, som sa jag tidigare också, att det här är ett projekt som vi då jobbar med, och det här är egentligen det enda investeringsverksamhet vi har igång, så det är då för att få ner det här. Och där har vi nog gått in för det att vi i det här flerstegsprogrammet som vi nu då följer, så har vi då först ska vi, det som har varit längst från där vad vi tror att det är riktigt att man sätter gränser på oss. Så det då har att göra med det här stoftutsläppen, det här fasta, det här vita, så kallade glabersalt. Det är för sig en harmlös kemikalie, men att inte ska den ju utöver nejden inte, utan det är vi som ska ta vara på den och göra vad vi gör med den. Det är ju en kemikalie som man
hoppeligen kan ta tillvara för att ha det där och försöka sälja. Och det där, så det är då en sak. Och sen som vi då hela tiden då har jobbat med såna små delprojekt för att göra bättring när det gäller lukten. Och det där och det här, som sagt, vi har då börjat med de här så kallade de här stoftavskiljande investeringarna och det här. Och vilket kommer då innebära när det här tas i bruk, det första skedet i oktober, att vi då drastiskt ska ha ner den här svansen från vår stora skorsten. Det ska inte dimma från fabriken långa vägar. Och när det gäller den här högsta sodapannskorstenen, det ska det inte göra. Och vi har också då byggt en så kallad koncentrator för vår inlösning. Det här är en teknisk term, men det ska hjälpa till att ta ner de här svavelutsläppen. Problemet är det bara liksom att det är ju inte, det här är ju inte allt som upplevs som stor olägenhet. Men vi kommer nog efter oktober att ha kvar en stor del av lukten. Men det är då de här nästa stegen som går på kommande nu. Och vi har ju sagt att det här programmet, det här med 5 eller 6 steg, om man räknar det här, har vi då tänkt att vi ska försöka förverkliga för utgången av 92. Och några andra beslut än att inte göra det har vi inte ännu hittills gjort, men de fysiska praktiska investeringsbesluten finns ju för det här steg nummer 1 bara. Så resten ska upp och behandlas i de här ledande organ här under höstens lopp. Och det där och vi måste se nu, jag hoppas ju innerligt och tänker göra allt för att få beslutsfattarna att göra positiva beslut, för att genom att vi har annonserat det här så kallade 66 miljoners programmet så inte har vi annonserat det för att ta tillbaka det sen nästa år, utan har vi gjort det. Men ska ju inte heller sticka under stolen med att tiden är ju nog så enormt kärva, så att mod behövs nog, men att inte ska man väl börja tvivla i första skedet. Och det med den här illaluktande klorlukten som kommer ibland, är det normalt att den kommer ut? Nej, inte det är normalt, utan den här blekerilukten kommer ju oftast när det är frågan om någon sån här drastisk omställning i produktion. Det kan hända att man hamnar och snabbstoppar blekeri. Och då, genom att en blekprocess är att man blandar kemikalier med den här massan och så får det gå i timtals i ett torn. Och liksom, så länge där inne i tornet så måste man bara satsa så att säga rätt proportion kemikalier. Och liksom, det händer ju det då att det är sån här driftsförändring, när man kör en stor förändring i produktionsnivå eller man stoppar och stannar, så kan det komma en sån här stöd där man har helt enkelt översatsat. Och det är liksom de resterna som kommer ut och där förbättrar vi hela tiden den här, vi har ju rening på de här avgaserna, men vissa av de här är liksom i vissa situationer svåra att helt och hållet fånga upp, men där har vi också i det 66 miljoners paketet, så ingår nog också att avsevärt förbättra det här. Det här är nu det att man borde få köra de fabrikerna jämnt och hårt. Då går det bäst. Och det där, förstås när tiden är kärva och man ska ligga och det där, och ibland pendla med produktion och byta kvalitet och sånt, så då sker det saker och ting. Men nu är det här, den här finns in i det här programmet som då är under arbete. Hur pass farlig för hälsan är den här som kommer ut klar? Men det finns ju, hittills har ju all vetenskaplig verksamhet som har bedrivits och undersökningar som har gjorts har ju visat att någon sån här medicinsk fara för hälsan finns inte med det här. Och det måste vi ju tro på liksom. Och inte, jag menar, vi är ändå, problemet är ju det liksom att det här är ju starka gifter. Jag menar, vi ska ju hållas minsann i fabriken. Och tack och lov har naturen varit så klok så att den har då försatt de här gifterna med stark lukt. Så att det börjar lukta otroligt snabbt, men det är långt i den här giftiga gränsen. Men det är ju närmast det är de här oangelägenheterna som vi ska minska på. Som vi har sagt att det här är praktisk verksamhet och noll finns inte. Men att vi ska nog säkert kunna göra det betydligt bättre. Har du som vice verkställande direktör, ursäkta mig, för Visa Forest, avslutningsvis någon speciell hälsning till invånarna i Jakobstadsnejden? Jo, jag har nog förstås det. Framförallt så vill jag säga att det här är en väldigt bra ställe, ett bra ställe att ha en fabrik på. Det här är, vi har ett fantastiskt läge, vi har en hamn nära oss. Det är många som avundras oss det här läget, vi har ett bra fabriksområde. Vi har en
en väldigt bra personal. En hälsning kanske skulle vara det att jag hoppas att ungdomarna också är nöjden. Skulle ha den insikten, ska jag säga, att det också behövs en sån här grov industriell ryggrad på ett sånt här område. Jag vet att ungdomen idag lockas väldigt mycket av det som kallas att jobba i studios och sånt här. Och att man kanske ryggar lite för den här skorstensteknologin som vi nu vurmar för och tycker att det är väldigt viktigt. Jag vet att det har varit vi följer ju med hur mycket folk som påbörjar studier i det ena och det andra. Jag vet att det var här för ett par år sedan en positiv utveckling i intresset för också skogsindustrin i Finland bland de unga var på uppåtgående. Men risken finns ju nu med det här krisdiskussioner i branschen och att det är svårt och att det är en lågkonjunktur och så vidare, att man avskräcks. Det kommer alltid att finnas skogsindustri i Finland. Det kommer alltid att finnas skogsindustri, tror jag, i Jakobstad. Och den kommer alltid att vara värd att satsa på. Så jag hoppas att också om vi i kärva tider har svårt att ta kanske alla de semestervikarier som vi skulle vilja själv vilja, också om vi kanske har också svårt att anställa duktigt folk. Men att det här kommer alltid att vara en konjunkturkänslig bransch, men att den kommer alltid att finnas här. Och det här är, tycker jag, att Vissa Forest är ett stabilt och kommer att vara också i framtiden ett bra bolag som jag hoppas att kommer att attrahera också framtidens ungdom i Jakobstads nöjd. Jag får tacka dig, verkställande direktör Martin Granholm. Tack, tack. I nästa program ska vi följa med vår guide Börje Öhman och få en inblick i produktionen. Och så ska vi intervjua några Lasmobor som jobbar på Vissa Forest.